Ännu en artist är enligt uppgift klar för TV4 Så mycket bättre. Och Nu handlar det om Danny Saucedo. På måndagsförmiddagen berättade Jill Jonsson i Nyhetsmorgon att hon är klar för Så mycket bättre. Därefter presenterades även Freddy Vadling som en av deltagarna i programmet. I ett klipp på TV4s Facebook-sida spelar artisten munspel och sjunger In the club, en låt som sjungs av just Danny Saucedo som då blir den tredje artisten som är klar för programmet som spelas in nu i sommar.